Kasper Griezmann då mot Subacic. Det kan vara hur säker som helst i samband med de här situationerna. Men nu handlar det om en VM-final. Subacic är framme hos Griezmann. Framme mot straffpunkten. Försöker då prata och dela med honom. Och tillbaka säger Utala. Salko är också där och försöker då störa fransmannen. Får backa nu. Griezmann för 2-1 Frankrike i VM-finalen.